Idag är Sverige en demokrati. De som bestämmer om lagar och förordningar är Sveriges riksdag. Alla svenska medborgare som fyllt 18 år får rösta i riksdagsvalet. Och du får faktiskt rösta på vem du vill. Din granne, dig själv eller till och med på Kalle Anka. Men så har det inte alltid sett ut. Det var en tid när det inte fanns några politiska partier. Det som representerade folket i riksdagen var istället ständerna. Nästan överallt i Europa fanns det tre olika stånd. Adel, präster och borgare. Men i Sverige fanns det också ett fjärde stånd, bondeståndet. I den här filmen kommer vi att stifta bekantskap med prästerna. De som kallades det andliga ståndet och som i Sverige rankades som nummer två efter adeln bland de fyra riksstånden. Prästerskapet hade kommit in i Sverige tillsammans med katolicismen när kristna missionärer spred den nya läran på 900- och 1000-talet. Och från och med 1200-talet utgjorde de ett privilegierat stånd. De slapp att betala skatt mot att de i gengäld var vad man på latin kallar oratores, bedjarna. De som via böner förmedlade länken mellan människorna på jorden och Gud i himlen. Att det fanns ett andligt frälse har sin grund i att kyrkan ansåg att de hade rätt till självbestämmande, oberoende av den världsliga makten. Man menade att man var direkt underordnad Gud och därför inte kunde lyda någon kung eller kejsare. Ordet frälse kommer från det fornnordiska ordet för fri. Från början syftade man på bondens frihet i förhållande till trälens ofrihet. Men med tiden kom ordet att användas för de samhällsgrupper som hade fått frihet från att betala skatt. Man skilde på det världsliga frälset som var adeln och det andliga frälset som var prästerna. Det var när kristendomen gjorde sitt intåg i Sverige från 900-talet och framåt som prästerskapet började utkristallisera sig. För första gången fick en särskild grupp monopol på att utföra så kallade sakrala eller heliga handlingar, till exempel att leda bön, döpa barn och att begrava döda. Prästen förde in alla i församlingen i register som också den världsliga makten kunde ha nytta av, till exempel när de drev in skatter. Prästerna hade också till uppgift att förhindra att människor ägnade sig åt sånt som man ansåg okristligt och hedniskt. Kristendomen kom, som sagt, till Sverige på 900-talet. Men även då levde föreställningar om onda andar, häxor, varulvar och troll i allra högsta grad kvar, långt in på 1800-talet. Den svenska befolkningen var helt enkelt mycket vidskeplig.